Tjena, det är fredag igen och här kommer ett nytt litet nyhetsbrev från oss på kunskapsgruppen. Fredrik heter jag. Den här veckan tänkte vi berätta om att vi har en gratis föreläsning på gång den 26 mars klockan 2. Det är Knut Fahlén, tipsar ju om hans bok i förra nyhetsbrevet. Inga dumma grejer, han kommer berätta för oss om hur man kan styra med en annan form av budget i offentlig sektor. Lite mer dynamiskt och sådär, inte så att man låser upp grejer. Hur ska vi kunna veta i november året innan vad som händer i november året efter? Det tänket vill han ha bort och vill ha lite mer dynamiskt sätt att se på det hela, lite mer holistiskt, lägga pengarna där de behövs för tillfället med tätare uppföljning och så. Spännande tankar. Så vare sig du jobbar i offentlig sektor eller bara är intresserad av det, kolla in den föreläsningen den 26 mars klockan 2, så kör vi det. Fredag, det blir perfekt start på helgen. Sen har jag skrivit lite om att jag var med på kurs i veckan, Office-paketet för självlärda. Mycket bra kurs, alltid kul att vara med också, då förstår man varför den får så himla höga betyg. Annika Törlund höll den och har en liten film här som ni kan se där hon går igenom punkterna för dagen och sådär. Tanken är också att det kommer komma, så med den här kursen, om man går där nu, så kommer man få en e-learning som är inspelning från kursen. Så man kan själv sitta och repetera de bitarna om det är någonting man vill upprepa när man kommer tillbaka till kontoret. Sen ett nytt boktips den här veckan. Det är en bok som handlar om OKR, Objective Key Results. Det är ju en metod som skapades i Silicon Valley på 70-talet på Intel egentligen, va? Och sen har de tagit vidare den och John Doerr heter den här människan som är numera den som driver det hårdast. Han presenterade det för Google 1999 på en overhead-apparat. Köpte då också 12% av Google. De började använda detta och det handlar egentligen om att du har ett stort mål och så delar du ner det i delmål och genomför dem. Inget nytt så sätt. Det finns väl många sådana målstyrningssystem, men de här OKR arbetar ändå lite mer med korta puckar och tydligare mål som är mätbara på rätt sätt och så. Jag tyckte det var en bra bok och det fina här är att du kan läsa den gratis. Den ligger där för nedladdning på nätet. Det finns en länk om du klickar på det här boktipset. Sen har vi också en ny deltagarintervju. Det finns både som lyssning och läsning den här gången. Här har du din kursledare med Malin Ander. Ganska trevlig fredagsläsning tycker jag, så den hittar du längst ner där. Så, nu önskar jag dig trevlig läsning, trevlig lyssning, trevlig tittning och trevlig helg. Så hoppas jag vi ses nästa vecka. Hej!